Ja. Ja, välkomna till det här samtalet mellan Daniel och mig och presentation av hans essä. Vad hade Erlander gjort? Hur ska vi besegra högern och vinna framtiden? Vi försökte redan det här förra måndagen, men då blev det tekniskt fel. Så nu har vi återkommit. Så välkomna ni, både ni som var med då och missade det, vårt samtal, och ni som har kommit till ytterligare. Och välkommen till dig, Daniel. Du börjar här i din lilla bok om en ganska dyster utgångspunkt. Nämligen du var och skulle städa och tömma dina föräldrars bostad efter att båda hade gått bort. Så kallad döstädning. Men du hittade någonting, nämligen dels då Tage Erlanders sex memoarer som kom på 70-talet och en liten volym, Valfrihetens samhälle, som han hade skrivit. Och då kom du igång på frågan om vad gjorde Erlander och vad skulle vi kunna lära av honom? Kan du berätta om detta? Börja berätta om detta. Ja, nej, men tack så mycket för den här inbjudan, och det är väldigt kul att vara här. Och jag skrev ju den här lilla essän då. Det är en essäserie som Katalys ger ut tillsammans med Verbal förlag. Och de ålade mig att skriva en bok. Och Göran, som nu leder det samtalet, har ju sedan vi jobbade ihop på ABF-huset för väldigt många år sedan jagat på mig att jag borde skriva en, så att säga, någon sorts manifest eller någon sorts uppfattning om socialdemokratins utgångspunkt. Och jag har ju föreläst väldigt mycket i landet, och en av de saker jag alltid pratar om och har gjort i många år, det är ju då utifrån det jag upptäckte i Erlanders då lilla pamflett, valpamflett om valfrihetens samhälle, idén om de stigande förväntningarnas missnöje. Och det ska vi komma till lite senare, så senare i det här samtalet. Men jag upptäckte liksom i den här lilla skriften, som jag började läsa då så fort jag hade gjort det här väldigt stora, väldigt trista jobbet att tömma mitt föräldrahem, så började jag läsa den där pamfletten. Den läser man på några timmar ungefär, som min bok nu. Och det han hittar där, eller det Erlander liksom presenterar, är ju idén om att socialdemokratins ideologi eller samhällssyn eller strategi eller allt det här tillsammans inte är avslutat eller behöver vara avslutat eller försvinnande, borttynande, bara för att människor har fått det anständigt. Utan uppgiften är, så att säga, att utifrån de givna förutsättningarna på 30-talet att ta bort nöden, och på då när den här boken, Landets lilla skrift, skrevs då i början på 60-talet, att, så att säga, fortsätta bygga ett modernt välfärdssamhälle. Och han skriver då, har formuleringar om att i ett allt mer avancerat samhälle så behöver medborgaren, den fria individen i välfärdssamhället, allt mer kollektiva lösningar, allt mer av gemenskap. Vi behöver en avancerad sjukvård som väldigt få kan lösa själv. Vi behöver, de flesta av oss, utbildning på olika sätt, och många av oss hög utbildning som kostar väldigt mycket pengar för unga människor att skaffa sig. Och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså, i det moderna samhället blir det allt mindre som människan kan lösa själv. Vi blir alltså mer och mer, så att säga, genom hur samhället fungerar, i behov av gemensamma lösningar. Och detta blir då Erlanders utgångspunkt för att socialdemokratins uppgift är att bygga det samhället som ger människan de bästa förutsättningarna för att leva fria liv, goda liv, jämlika liv. Och socialdemokratin då i hans metodik eller hans strategi blir då att genom att bygga ut den offentliga sektorn, expandera välfärdssamhället, så kan socialdemokratin få en uppgift i att ge inte bara vanliga lågavlönade arbetare utan även människor högt upp i samhällets inkomststegarna och så ett behov av välfärdssamhället, nämligen genom att socialdemokratin garanterar och bygger då världens bästa välfärdssamhälle. Så där någonstans tar det här sin utgångspunkt. Och sen tycker jag att det är lite kul att återuppväcka Erlander. Det här är ju ingen biografi över Erlander. Den tar sitt avstamp i Erlander. Och vi hade seminarium för några dagar sedan, någon vecka sedan, och då var Tobbe Nilsson där. Och han skriver ju en stor biografi över Tage Erlander. Den är så stor så att den kanske aldrig blir klar, sa han. Och min bok får väl då vara snarare som en, det är en essä, den är på 80 sidor. Man läser den på ett par timmar, eller 2-3 timmar. Och
den är ju snarare, den tar sitt avstamp i att Erlander hade idéer som socialdemokratin idag behöver. Jag stannar där så. Ja, ja, det är mycket bra, för man kan väl säga att Tage Erlander var ju dessutom den mest framgångsrika politikern och statsministern under de här 100 åren med demokrati i Sverige. Satt i 23 år, hade de högsta valsiffrorna om man jämför med Per Albin eller Olof Palme, Ingvar Carlsson, så var han liksom i särklass. Jag tror det var 46,3% i snitt. Och vann 7 val. Även om det var knappt i 2 val så förlorade han i alla fall inget val, utan satt obrutet. Och än viktigare då, han omformade väldigt mycket av Sverige och det blev ett välfärdssamhälle. Och det är väl det som är din utgångspunkt att tänka så. Men samtidigt är väl min kommentar då, eller invändning, att man får inte dra det för långt, för att det är klart att när Tage Erlander då trädde till så var väl andelen som går till offentliga ändamål ungefär 12% av BNP, och när han gick i pension var det väl 38%, och det kunde ju liksom inte kanske fortsätta. Och han hade 2 decennier där, 50-talet så fördubblades BNP och på 60-talet så fördubblades BNP en gång till. Och sen har det varit väldigt mycket i det decenniet, 25 år med betydande ekonomiska svårigheter. Och han hade nästan lite oplöjd mark att liksom upprätta ett välfärdssamhälle. Så han hade väldigt mycket lättare, och det var 3 borgerliga partier och 2 av dem gick det att samarbeta med. Och idag har vi 8 partier och nästintill då att de gamla 3, eller som har blivit 4 borgerliga partierna, är svåra eller omöjliga. Ja, nu har det varit möjligt då, men på väldigt speciella villkor att samarbeta. Så att det var en helt annan, ett helt annat Sverige de här 23 åren som Tage Erlander satt. Men jag förstår att du är medveten om det, men hur reflekterar du ändå på olikheten mellan Erlanders position och den som finns idag för socialdemokratin? Nej, men det är ju självklart relevant, och jag är inte främmande för någon av de här, så att säga, vad ska man säga, makroekonomiska strukturförändringar som har skett. Och det har ju också varit det standardsvaret från, så att säga, socialdemokratin under 20-30 år. Man har tappat väljare, man har tappat medlemmar, man har tappat sympatisörer och man har tappat kraft. Och då har ju försvaret varit att allt detta är oundvikligt. Och jag är helt med på att det är klart att arbetarklassen var ju, även om jag har ägnat viss kraft åt att visa att arbetarklassen inte har försvunnit, så är ju ändå, den var ju betydligt större, det var mer industriarbetare, stora arbetsplatser, lättare på det sättet att organisera fackligt på 50-, 60-, 70-talet. Det är svårare idag. Det fanns naturligtvis en möjlighet att bygga ut den offentliga sektorn när den var 20, 30 och 40% på ett annat sätt än när den är 40-50%. Det förstår jag också. Och det är klart att globaliseringen har, så att säga, förändrat förutsättningen för klasskampen, så att säga. Fackföreningen har svårare att hålla uppe lönenivåer och villkor. Det är mycket tuffare att göra det idag än på 40-talet, 50-talet, 60-talet. Så det är klart att väldigt mycket har förändrats, och det är också så att människor är högutbildade, många, och människor har individualistiska värderingar. Jag har precis läst en liten pamflett här av Marie Demker och Ulf Bjerel som ofta återkommer till de här, så att säga, attitydförändringarna som är självklart stora. Jag är naturligtvis en annorlunda, har ett annorlunda mindset än min pappa hade, född 1947, samma år som Göran. Och jag har naturligtvis ett annat mindset delvis som min morfar hade, som var född 1918. Så det är klart att saker förändras och man har olika förutsättningar. Och allt detta är ju väsentligt. Men det som jag vill plocka upp ur Erlander är ju någonstans tron på politikens kraft. Och egentligen idén om att vi skulle kunna göra bättre än idag. Att socialdemokratin faktiskt med en annan politik, mer kraftfulla reformer som är relevanta idag. Jag menar inte att vi ska så här låtsas att vi är Per Edvin Sköld och göra exakt det han sa 1948. Det vore ju helt idiotiskt. Utan det jag menar är den här enorma möjligheten som finns i att företräda vanliga människors ekonomiska, politiska, sociala och kulturella villkor. Att helt enkelt med kraft föra fram en jämlikhetspolitik. Att med lust argumentera för, så att säga, alla människors rätt till goda liv.
Jag bor numera på Söder, jag har bott i förorten i stort sett hela mitt liv. Men när man går ut här så är det ju antingen, jag menar, dessa Foodora-åkare med dåliga villkor som åker runt och kör pizza och thai-mat till olika medelklasshushåll. Deras existens är ju liksom helt beroende av väldigt dåliga, otrygga arbetsvillkor. Och väldigt många andra har också en försumpning av arbetsmarknaden. Alltså det finns väldigt mycket att göra. Och det vill jag säga att i recensionen av den här boken så har ju vissa då lyft fram att jag på marginalen är liksom riktar viss kritik till, så att säga, till Stefan Löfven och Magdalena Andersson. Och jag vill ju säga att det, är ju, men det gör jag, och det gör jag även i andra sammanhang. De är mäktiga personer som har ett stort ansvar. Men det, budskapet i den här boken, eller essän då, är ju egentligen hoppfull. Socialdemokratins projekt är inte över. Det finns otroligt mycket att göra. Och jag menar, nu i Norge, en vänstersväng större än på 50 år. Man får gå tillbaka till 70-talet för att se sådana röstetal för vänsterpartier. Till och med marxist-leninisterna i rött har liksom dubblat sina siffror. Arbeiderpartiet går okej, även om de tappar lite. Men liksom helheten är åt vänster. Tyskland, där har man ju framförallt en personfråga. Merkel slutar, ersätts av en ganska meningslös typ då i Kristdemokraterna. Och så får Socialdemokraterna, det som på pappret ser ut som en ganska stel, så att säga, gråsosse, men han då blir förkroppsligad då ett ansvarstagande. Så att det jag vill betona i den här boken, och som är syftet med boken, är så här: de oändliga möjligheterna, och att socialdemokratins läge inte är dömt på förhand eller av naturen givet, utan det går att ändra. Sen tror inte jag heller att om man gör exakt som jag skriver så får vi 47% direkt i ett val, utan jag tror naturligtvis att vi, de här förändringarna som du är inne på, Göran, och som vi alla är medvetna om, problemet är inte att vi inte förstår dem, utan att vi kanske hakar upp oss för mycket på detta och tror för lite på politikens kraft. Det är det som är min poäng. Ja. Det innebär alltså med andra ord att du tror inte att vi ska i det kommande val får 46-47% i snitt för några, eller att det är otroligt dåligt att vi inte har fått det de senaste valen. Men du menar å andra sidan att 28% senaste valet då, Löfvens senaste mätning var 24% och är på väg neråt. Och om vi då inte har ett reformistiskt credo så kan vi aldrig repa upp sig, utan då är vi dömda att förlora val. Och till och med kanske att både Moderaterna och Sverigedemokraterna passerar socialdemokratin. Och att socialdemokratins århundrade då är passerat. Men då passar det att du går in på nästa område. Vad är socialdemokratins uppgifter? Heter kapitel 2, kan man säga. Ja, precis. Och där, du vill inte att jag pratar om klasskampen då? Den har kanske varit inne på lite grann med Korpi där. Ska vi köra det först? Ja, börja med det. Ja. Mm. Ja, men så här, det här är inte bara en bok om Erlander, utan jag har ju på något sätt sammanfattat rätt många tankar och rätt många texter och rätt många, så att säga, föredrag, och liksom det är en buljongtärning på 80 sidor. Det är ganska, så att säga, det är förmätet att säga att det här är en massa stora tankar, men för mig är det, så att säga, ganska effektivt sammanfattat rätt många idéer jag har om politik och slutsatser jag har dragit. Och en av dem som jag återupptäckte, kan man säga, ganska nyligen, jag hade läst boken och jag har liksom förhållit mig till Korpi och den här demokratiska klasskampen, men det var i samband med klassprojektet Katalys hade som jag tittade igen då i Korpis bok och upptäckte att det han egentligen skriver där i sin då bok från 1981, den demokratiska klasskampen, det är ju på något sätt att han beskriver en socialdemokrati och en arbetarrörelse på krönet av sin topp, eller på toppen av sitt krön, och att man helt enkelt är han beskriver världens starkaste och bäst välorganiserade arbetarrörelse. Och det Korpi då skriver i sin bok är egentligen att det arbetarrörelsen bedriver, det verksamheten som görs i en arbetarrörelse av den svenska arbetarrörelsen då på 1980-talet, det är ju en institutionaliserad klasskamp, en demokratisk klasskamp. Och klasskamp ska väl då enligt Korpi förstås lite grann i marxistisk mening, alltså inte som gatustrider, så att säga, mellan upproriska grupper, utan helt enkelt det här intressekonflikten som ligger i själva produktionen. Någon äger ett företag och vill tjäna pengar på det, och någon arbetar och vill tjäna pengar på det, och man delar på samma kaka, och det är då, så att säga, klasskamp, hur den ska fördelas. Arbetarna organiserar sig i fackföreningar och
Nu såg jag någon fråga här. Vad heter det? Arbetarklassen organiserar sig och sedan har man då en arbetsgivarsida då som har kollektiv makt genom att de äger produktionsmedlen. Och den klasskampen, då, hur bedrivs den då i den moderna Sverige då på 80-talet? Och då beskriver egentligen Korpi att egentligen ett antal strategier för denna klasskamp och denna styrkeposition. Och han beskriver då fyra punkter. Där den första är full sysselsättning. Och det är ju då politiken då, Wigforss med fleras politik från 30-talskrisen, efter så att säga 29-årskrasch, massarbetslösheten i Sverige och i världen under 30-talet. Och socialdemokratin kommer till makten 1932 på en politik för full sysselsättning, att sätta människor i arbete. Det är parallellt med Keynes och det är parallellt med det som sen kommer egentligen då under Roosevelt då med New Deal. Alltså en politik för att skapa arbete. Och kopplat till Arenagruppen då, Björn Elmbrandt har ju skrivit en underbar bok, Innan mörkret faller, som jag tycker beskriver Sverige-Tyskland, alltså Wigforss politik för att sätta människor i arbete. Och tyskarnas då oförmåga, de tyska socialdemokraternas rädsla för ekonomisk stimulans, nödhjälpsarbeten. Och det banar väg för Hitlers styrkeposition och andra världskriget. Och den här politiken då för full sysselsättning, den leder ju då under egentligen då hela efterkrigstiden från 30-talets start när man knäckte arbetslösheten till en situation med normalläge med 2-3% arbetslöshet. Och det gäller då fram till 90. Och sen byter vi doktrin. Socialdemokratin accepterar kampen mot inflationen. Christer Persson och Stefan Carlén har skrivit en ypperlig bok här, nyligen utkommen på Leopard, om detta. Full sysselsättningspolitiken. Och idag då så har vi ett normalläge på 6-8%. Så att under 30, 40, 50, 60, 70, 80-talet 2-3% arbetslöshet. Och i modern tid då, sedan 1990, egentligen då 6-8% arbetslöshet som normalläge. Och vi har nu ett läge efter corona med väldigt hög arbetslöshet och väldigt stor långtidsarbetslöshet. Alltså den första pelaren har fallit, om man ska tolka Korpi. Den andra pelaren är en stark, välorganiserad arbetarrörelse. Han menar starka fackföreningar och han menar ett starkt socialdemokratiskt parti. Och då kan man ju konstatera, vilket Arenagruppens följare vet, att fackföreningarna, inte minst LO, har sedan, ja, sedan 90-talet men också sedan Reinfeldts tid tappat väldigt många medlemmar. Man är försvagade i ungdomsjobb, hotell, restaurang, handel och så vidare i storstäderna bland ungdomar och bland de som kanske egentligen behöver facket som mest. Alltså en försvagning av facket. Och TC-organisationerna har idag, alltså tjänstemannafacken har idag högre organisationsgrad än arbetarfacken. Och det är en remarkabel sänkning av organisationsgraden. Från 90% då ner till under 70%. Så att arbetarrörelsens fackliga gren är försvagad. Även den politiska är försvagad. Socialdemokratin hade under kollektivanslutningens tid 1,2 miljoner medlemmar 1979. Idag har man 75 000 medlemmar. Och om man utgår då från tiden efter kollektivanslutningen, som kanske är mer rättvis. 1991 hade partiet väldigt många fler medlemmar. Och man har alltså tappat då 73% av de medlemmar man hade 1991. Och jag tror över 90% av de medlemmar man hade innan under kollektivanslutningens tid. Så att socialdemokratin har tappat enormt mycket som medlemsorganisation och folkrörelse. Och facket har gjort det. Så den andra pelaren är också försvagad. Och den tredje punkten då, en stark välfärdsstat och skyddsnät. Och då kan vi bara för att kortfattat sammanfatta. Sedan 1990, enligt LO-ekonomerna, så har skatteuttaget i ekonomin sänkts under borgerliga och socialdemokratiska regeringar med totalt 350 miljarder per år. Vi tar ut 350 miljarder mindre i år till den offentliga välfärden än vi gjorde 1990. Alltså om vi hade behållit den skatteuttagsnivån. Detta är en otrolig sänkning. 7% av BNP har vi sänkt skatterna med. Och det får då till följd en välfärdskris på alla möjliga områden. Och det får till följd försvagningar av trygghetssystemen. Vi har en debatt om pensionerna. Vi har förslag om förbättrad sjukförsäkring nu. Men vi ser liksom en enorm urholkning av trygghetssystemen. Och arbetarklassens då skyddsnät, välfärdsstaten har försvagats. Inte fallit, men försvagats. Och jag lyfter fram i min
Ni hade seminarium om det igår, förstår jag. Seminarium med Joakim Palme, som i vintras här sammanfattade ganska remarkabelt på DNs debattsida, tror jag, den 20 december. Jag skriver om det i boken också. Alltså helt enkelt att den svenska välfärdsstaten kan inte längre betecknas som en socialdemokratisk välfärdsstat, utan det är någonting annat. Vi har bytt modell. Alltså helt enkelt, välfärdsstaten är under stark förändring och försvagning. Och sen då den fjärde punkten, klassröstningen. Ja, där menar Korpi att det bästa sättet att bedriva demokratisk klasskamp är att vinna val. Att socialdemokratin och vänsterpartier samlar arbetarklassen och löntagarnas röster, bildar regeringar, vinner val. Och där, det du var inne på, Göran, vi vet ju alla detta. Vi har gått från ett normalläge över 40%, närmare 50% ibland, under flera decennier, till ett läge där vi ligger under 30%. Och ja, mitt syfte är inte att moralisera eller säga att den eller den har i orsak till detta, utan det är ju en trend som går. Och när jag har varit ute tidigare, och jag brukar prata också om LO-väljarna, där alltså Socialdemokraterna idag inte ens har majoritet bland LO-väljarna. Utan man har, bland LO-medlemmarna, utan man har helt enkelt Socialdemokratiska partiet är mindre än Alliansen och Sverigedemokraterna i senaste valet. Så att det är ju en enorm förändring. Så att de här punkterna då, stark arbetarrörelse, välfärdsstat, stark liksom full sysselsättning och klassröstning, mobilisering i val. Alla de är ju då det som Korpi definierar som så att säga, orsaken till den styrkan i den socialdemokratiska bygget. Alla de har fallit eller försvagats. Mm. Och det är ju så att säga ingångsvärdet i min så att säga, analys, att det ser väldigt illa ut. Och det beror på att kärnan i Walter Korpis analys, alltså det beror på att kärnan i arbetarrörelsen håller på att lösas upp. Jag stannar där. Du, Kjell Rautio, LO-utredare, han har riktat en fråga här om, och refererar till Korpi, om man snarare ska lita på medelklassens egen intresse än på dess altruism. Vad säger du om det? Nej, men jag tror det. Alltså, jag tror så här, att jag skriver om det i boken också, att boken är sänd, den är 80-sidig sänd, liksom men det är ändå en bok, till formen en bok. En pixibok för socialdemokrater, som vi kallar det på Katalys. Ja. En sån här, en barnbok som man köper på ICA och läser på kvällen. Skämt åsido, jag tror precis så. Jag tror ju på den vackra idén om solidaritet. Men solidaritet är ju inte välgörenhet, utan precis som Kjell Rautio är inne på, det är ju egenintresse. Och hela grejen med den här Erlanderska och Korpiska och med flera liksom idé om hur man bygger system som gör jämlikhet möjlig. Jag skrev en gång ett tal åt en partiordförande som sa i sitt installationstal att om jämlikhet inte är möjlig, då rustar sig medborgarna för ojämlikheten. Det är en ganska fin formulering, skulle jag vilja säga, med risk för att vara självgod. Håkan Juholt tyckte väldigt mycket om den och flera citerar den. Men i den ligger ju den här grejen att den här impulsen idag att lämna välfärdsstaten, privata sjukvårdsförsäkringar, friskolor, detta är ju på marginalen kanske en dröm om alternativ pedagogik, eller man vill ha, jag menar, söker man sig till Sofiahemmet är det ju inte alternativ vård man vill ha, utan man vill ju ha vård. Söker man sig till kunskapsskolan eller internationella engelska skolan är det ju inte primärt deras fantastiska pedagogik, tror jag, man vill ha, utan man vill helt enkelt slippa dåligt fungerande skolor. Man vill ha ett litet försteg. Och hela idén med välfärdsstaten var ju att det här skulle man slippa, utan man bakade ihop det här. Välfärdsstaten blev också ett bygge av en klasskoalition genom samma system. Och jag tror Rudolf Meidner, LO-ekonomen, har uttryckt det som att hela idén med så att säga, den reformistiska välfärdsstaten är att steg för steg ge arbetarklassen tjänstemännens standard genom skattsedeln. Alltså helt enkelt, och exemplet då primärt är ju ATP. Alltså den tjänstepension som många tjänstemän hade på 50-talet innan ATP skulle bli via skattsedeln och staten då en rättighet för alla. Och idag har vi ett läge, för att dra en parallell till den här nya otryggheten, så har ju många tjänstemän väldigt fina tjänstepensioner. LO-jobbare med kollektivavtal har sämre tjänstepensioner.
och de utan kollektivavtal och osäkra jobb och så har kanske ingen tjänstepension. Så att vi har liksom, återigen så föds det här, den här klassskiktningen, när samhället inte tar liksom ansvaret eller tar den rollen. Så att, jag håller med Kjell Rautio. Jag hoppas jag svarar på frågan. Ja, det tycker jag. Men vi har fått en fråga till som kanske till och med är ännu tuffare. Idag har vi en tjänsteekonomi och därmed skulle hela sysselsättningen behöva anpassa sig till det. Frågetecken. En full sysselsättning av Foodora-arbetare är ju knappast eftersträvansvärt. Så hur ska man se till att skapa meningsfulla jobb där vi kan möjliggöra en fortsatt organisering och arbetsuppgift, meningsfulla arbetsuppgifter åt alla? Ja, men det här är en jätteviktig fråga och jag ska försöka ge någon sorts lite kortfattad idé. Så här, vi har ju en hög arbetslöshet och vi har ju en diskussion då om vad den beror på och vilka som är arbetslösa. Jag, som jag fick uttrycka i boken också, är ju i grunden optimistisk om människor. De flesta människor, oavsett var de är födda, vill göra rätt för sig och arbeta och betala skatt och fostra sina barn till goda medborgare. Det tror jag är liksom en allmän mänsklig, så att säga, egenskap som de flesta har, om förutsättningarna är rätta. Och de flesta kan arbeta. Och nu har vi en stor arbetslöshet och en förödande långtidsarbetslöshet. Och då tror jag att det är så här, att jag vill verkligen inte ha en ekonomi där alla springer runt och putsar varandras skor och kör runt varandras pizzor och så vidare. Vem putsar Foodora-budets skor och vem kör hem Foodora-budets pizza? Problemet är att det här är ju ett klassamhälle. Någon får pizza och någon kör pizza. Och Foodora-budet kanske inte ens har råd att köpa pizzan. Det är väl det som är problemet här. Det är oorganiserad arbetskraft. Och då tänker jag så här, mitt svar på frågan är ju så här, att jag tror att knäcka arbetslösheten, det är ju att göra nödvändiga jobb. Och där ser jag i välfärdsstaten, som hela min bok handlar om, att expandera den, alltså bemanna upp välfärden. Äldreomsorgen, förskolan, socialtjänst, alltså det behövs kanske ett par hundratusen tjänster om man också räknar in pensionsavgångar, lärare och så vidare. Vi har en enorma behov i skolan, vi har en enorma pensionsavgångar där mycket erfarna, en erfaren generation, kvinnor och män kommer att lämna in, gå i pension och helt enkelt behöver fyllas på med nya människor, de behöver utbildas. Sen har vi då en grupp invandrare, en ganska stor grupp som inte har kommit in på arbetsmarknaden. Och där tror jag också att i grunden handlar om att utbilda dem. En del kan inte läsa och skriva. Då måste man börja från grunden. Andra har andra lite bättre förutsättningar. En del är nästan inne på arbetsmarknaden. Alltså helt enkelt ett stort utbildningspaket för att sätta de här människorna i de jobb som behövs. I välfärdsjobb, även om det tar tid kanske att få kompetens. I industrin där, som nu skriker efter folk. I den klimatomställning jag vill se med massiva investeringar. I bostadsbyggande. Och jag tycker personligen att man kan vara ganska brysk mot människor för att de ska ta ett jobb. Men då måste också samhället genom en ekonomisk politik se till att det finns jobb. Och då tror jag på efterfrågan, att expandera den offentliga sektorn så att man bevannar upp och höjer kvaliteten. Att man investerar i bostadsbyggande, klimatomställning, hög utbildning och så vidare. Och att man stimulerar ekonomin så att den privata sektorn behöver folk. Och sen utbildning till de jobb som behövs. Och matchning. Och dessutom så tror jag att, jag tycker ibland att det finns en, jag ska stanna där, men ibland tycker jag att det finns en väldigt, väldigt sorgsam inställning till människor, att människor inte skulle klara av att ta ett arbete. Jag tror att de allra flesta människor, även de som har kommit till vårt land, klarar av att arbeta. Men det är klart, kan man inte läsa och skriva, så måste man ju få grundläggande utbildning och så vidare och så vidare och så vidare. Så vägen kan ju vara ganska lång, men man måste ta den vägen, och den går genom utbildning, matchning, arbetsmarknadsutbildning. Och därför blir man ju betryckt nu när socialdemokratiska regeringen under gisslan liknande former tvingas då avskaffa arbetsförmedlingens liksom statliga utbildningspaket och lägga över det på, ja, i värsta fall då meningslösa privata tjänster som inte är seriösa. Så att jag har en ganska positiv bild av att det är möjligt, men det kräver ekonomisk politik, utbildningspolitik och matchning. Ja. Och sen är det pizzabud. Precis, men vi ska kanske inte fortsätta diskutera den frågan. Den är ju jättelik, men den hänger ihop med
också reaktionerna då på när det gäller valen då, att Socialdemokraterna har förlorat ganska många hundratusentals, framförallt manliga arbetare, och förlorat den med all sannolikhet ändå, i alla fall i huvudsak, på en invandring som har varit svårt att absorbera och där det finns en rad problem. Och det här med att riksdagens utredningstjänst då konstaterar att mellan 20 och 64 år så finns det 675 000 invandrare som inte klarar av eller kan försörja sig själv. Och det beror väl också på att tanken om att i storskaligt få fram enkla jobb är väl lättare sagt än gjort. Det svenska samhället har ju allt mer en utbildad arbetskraft, dels med full licens. Alltså läkare måste ha en läkarexamen, elektriker måste vara certifierad. Och är det inte då formellt så, så är det ju reellt så. Industriarbetarna idag, man plockar inte bara in någon från gatan och så ska börja jobba som industriarbetare, i alla fall inte på de flesta platser. Och det gör ju att i och med att befolkningen har växt så kraftigt då de senaste 25 åren samtidigt, och så är det då folk som ska ha jobb som är svåra att producera. Det är en och så har det slagit igenom politiskt då, så att säga. Det är väl en problematik som är, ja, den är besvärlig, milt uttryckt. Jag håller med, den är mycket besvärlig och det är ju ingenting att sticka under stol med. Jag tror inte man ska sticka under stol med såna här typer av problem. Precis som nu, utan att gå in på det, kriminaliteten och det som händer i förorten. Som reformist och så att säga, med ett dialektiskt förhållningssätt, så tänker jag att om man har en ideologisk utgångspunkt så kan man ju se alla problem och se verkligheten. Och så har man ett perspektiv på det. Alltså helt enkelt att man kan se sanningen och man kan utgå från den. Det är klart att det kommer vara en lång resa. Jag menar, en del av den här som du pratar om är ju 60-årsåldern och sena 50-åren som du beskriver. Då har man naturligtvis svårt att få ett jobb och kanske, det kanske inte ens är ekonomiskt försvarbart att ge alla dem en mycket kostsam utbildning för att sedan i 2 år arbeta innan pension. Men vi har ju i grunden så har vi en situation där vi behöver flera hundratusen till välfärdsjobb de kommande 2 decennierna, om man säger så. Vi behöver en kraftfull, industrin skriker efter folk. Mm. Och man kan väl börja där då, så att säga. Att man, och om man dessutom då gasar ekonomin lite grann, som till och med Magdalena Andersson nu verkar vara lite begiven på efter viss tvekan i ett decennium, kan man väl säga. Ett visst tvekan i 30 år så är hon nu keynesian, i 3 veckor fram till kongressen i alla fall. Om man gasar ekonomin med köpkraften och statliga investeringar framför allt. Om man sen expandera välfärdsstaten så att man kan möta upp en del då försämringar i form av till exempel äldreomsorgen, minskad bemanning som har skett sedan 90-talet. Och om man då sen liksom matchar folk till privat sektor med jobb då, klimatomställning, den framväxande industrin, batterifabriker och så vidare. Där det behövs människor. Då tror jag att en hel del av de här människorna ändå är sådana som skulle kunna matchas in i de här jobben. Låt oss börja där. Sen kan det ju finnas ett kvarvarande problem med att en del är väldigt långt från arbetsmarknaden. Men då har vi i alla fall kommit gjort vad vi kan. Idag gör vi inte vad vi kan. Det är min poäng. Ja, jo. Så är det. Och då kombinationen här av det sista kapitlet plus faktiskt 10 väldigt konkreta punkter. De stigande förväntningarnas missnöje, det var en klassisk uttryck av Tage Erlander, hur man skulle möta dem. Jo, man skulle möta dem genom att försöka dämpa missnöjet genom reformer, så att säga. Eller få bort missnöjet genom reformer. Och du pratade lite grann i det kapitlet, väldigt intressant, och så avslutar du med 10 punkter om vad du tycker att man ska koncentrera sig på i politiken. Ett slags program. Vi har också fått, innan vi går vidare då, du får ordet igen, vi har fått en fråga från Christer Strömberg. Borde skolstyrelsen ha rätt att avslöja ansökan om ny skoletablering för att bättre skapa en rättvis och jämlik skola för alla? Ja. Och jag tycker vi skulle kunna, alltså detta idiotiska, att man i princip, så skulle vi här på Arenagruppens Zoom-seminarium kunna bestämma att vi startar Ernst Wigforss gymnasiet och så gör vi det. Vi kan ha kursstart i januari och så får vi pengar då för eleverna. Och ni har säkert barn och barnbarn som räcker ihop till ett par klasser. Göran kan bli rektor, jag kan bli huvudlärare i samhällskunskap. Och så har vi som aktiebolagets syfte är att helt enkelt
göra en mycket stor vinst med, som ska användas för att helt enkelt arbeta mot vinstdrift i skolan. Att anställa egna lobbyister istället för lärare. Skämt åsido, det är ju groteskt att denna samhällsfunktion att ge barn en utbildning och sen då myndighetsutövningen att dela ut betyg som kanske då dömer människor framtidsutsikter och studiemöjligheter och så vidare och självförtroende, att det är liksom en marknadsprodukt. Och det, jag som har drivit den här frågan som ligger i Christer Strömbergs fråga, jag driver den här frågan länge, många med mig, folket är med oss. Jag blir väldigt munter över att på centerstämman driver nu partiledningen, trots sin nyliberala ideologi, ändå begränsningar på något sätt av en del av de här groteskerierna i friskolebranschen. Och det finns ännu längre förslag då från Centerpartiets gräsrotsorganisationer till stämman om liksom vinstbegränsningar och köreglering och så. Så att jag ser ju att trägen vinner och att vi kommer nog att röra oss mot en upprensning av det här systemet. Så på din fråga, Christer, självklart, det borde varit veto från början. Och det är också så här att man behöver inte fler skolor. Alltså, om man hade velat ha mångfald i skolan hade man också kunnat gjort som man har gjort med äldreboenden. Man har en skola, säg Farsta gymnasium. Vill man då ha mångfald hade man kunnat låtit någon driva den på upphandling då. Nu låter jag som en nyliberal 1983, men jag menar detta idiotiska att man ska ha 7 nya skolor runt denna skola så att alla har lite för lite elever, lite för mycket lokaler och ingen kan kontrollera verksamheten, allra minst kommunen. Jag tycker att det finns inslag i den här branschen, så att säga, friskolemarknaden, som man inte behöver vara demokratisk socialist för att vara tveksam till. Utan Ann-Marie Paulsen och gamla moderater som vill ha ordning och reda och förstår företagande, de säger detta är inte en bransch, detta är en myndighetsutövning, detta är någonting som borde vara ett allmännyttigt. Så att Ann-Marie Paulsen med flera borgare tycker ungefär som Tage Erlander och vi, de flesta av oss, helt enkelt att detta är ett samhällsuppdrag. Mm. Det borde vi kämpa för att det ska bli. Ja. Men du, nu kommer vi verkligen till en spännande punkt, de stigande förväntningarnas missnöje. Om Erlander kunde prata om det på 50-talet, vad skulle vi prata om idag då? Det är ständiga explosioner av missnöje och kritik och förväntningar på bättre saker. Ja, men det är en jättebra fråga, Göran, som man säger när allt är uppgjort på förhand och vi har preppat detta. Men så här kan man säga att idag så lever vi ju i de sjunkande förväntningarnas missnöje. Alltså Erlander menade ju att när människor ställde mer krav, man hörde att det har blivit en ny simhall och gymnasieskola i grannkommunen eller grannorten, då vill man ha det på vår ort. Den som fick 2 veckors semester ville ha 4 veckors semester. Den som har, så att säga, jag skriver i boken att socialdemokratins problem i början var ju att människor inte trodde på framsteget. De trodde inte på de här politikerna till vänster som sa att de skulle kunna skapa ett annat samhälle. Utan de reformistiska stegen som jag argumenterar ganska mycket för i boken, men som vi kan ta en annan gång, ett annat seminarium. Jag argumenterar väl för reformismen, alltså de stegvisa förändringarna. Det var ju också ett sätt att få med sig människor. Rösträtten, grundläggande trygghet, grundpension, viss utbildningsreformer. Stegvis byggde man upp en förväntan, en förväntan på mer socialdemokratisk välfärdsstat. Samtidigt som man då, vilket vi pratade om innan, gjorde det systemet, inte minst då från 50-60-talet, så att tjänstemannagrupper och andra också fick del av det och kände tillhörighet. Och då menar Erlander att det var inne på i början då, att socialdemokratins strategi och uppgift i det moderna samhället är att bygga då samhället, bygga ut samhället till att helt enkelt då omfatta mer, lösa fler avancerade problem. Och han säger en ganska underbar formulering någonstans när han har avgått som partiordförande och statsminister, jag tror att det är från 70-talets slut, så frågar någon honom hur det hade gått med socialiseringen av produktionsmedlen som socialdemokratin har haft i sitt program under lång tid. Och då svarade Erlander, som kan man säga kanske också lite radikaliserades mot slutet, att ja, när jag började i regeringen så var ju skattetaget 20% och när jag slutade var det som
runt 40 och nu är det 50%. Och kan vi pressa upp det mot 50, 60, 70, 80%, ja då börjar vi närma oss någon typ av socialism. Och det här, man skrattar åt detta, det är så befriande på något sätt, liksom det här perspektivet att kan vi bara höja skatten så blir det bättre. Och jag har ett annat citat också då, lite koppling till Arenagruppen. Björn Elmbrands underbara bok om Hjalmar Mehr, som kanske är ännu mer min idol så att säga. Hjalmar Mehr har någon formulering, om jag inte missminner mig, som är att det kan samhället göra bättre. Och det var ju på något sätt också Nerlanders tanke i de här, att samhällets uppdrag var att lösa kollektiva problem, gemensamma lösningar. Och jag definierar ju socialismen som en ganska vid och ganska snäll definition. Det är inga tanks på gatorna, det är inte förstatligande av alla industrier, utan det är det här idén om att om gemensamma lösningar på gemensamma problem. Alltså helt enkelt att vissa saker kan vi i liberal anda, grattis Arenagruppen, den breda kyrkan, vissa saker kan vi lösa själva. Vissa saker kan civilsamhället lösa, vissa saker kan föreningslivet lösa eller marknaden lösa. Vad vi ska äta till middag, det kan marknaden få sköta. Och så väljer vi bland annat restauranger. Det behöver inte regleras av en regering. Men vissa saker, och det är det Erlander är inne på, är för avancerade. Jag kan inte själv dra räls till en järnväg om jag ska åka till Göteborg. Det kräver gemensamma insatser, det kräver ett samhälle. Jag vill driva ett företag och jag behöver el till min ICA-butik eller Konsumbutik. Det måste samhället sköta. Sen får jag betala elen och betala elektriken som drar in elen. Men samhället måste ordna vattenkraften, vindkraften, än så länge kärnkraften och så vidare. Och nätet som gör att jag får detta, denna kollektiva nyttighet. Och samma sak då med vård, skola, omsorg, pensionssystem, klimatomställning. Så att, och det jag gör, och det är Landers tanke då, att missnöjet, kravet på samhället är progressivt, det är positivt, det är inte negativt. Och han menar att samhällets då, socialdemokratins uppgift är att möta an den här, de här rimliga kraven på social rättfärdighet, utveckling, mer av samhället, mer socialism, mer gemensamma lösningar. Och det gör ju också socialdemokratin under lång tid. Och sen någon gång på 80, 90, 00-talet så slutar vi så att säga ta ut mer till gemensamma lösningar. Och för att bryta lite land här så kan vi säga att det finns en ekonomisk teori som heter Baumols lag. Och det handlar ju om att produktion av varor, mobiltelefoner och bilar blir över tid billigare. Medan produktion av tjänster blir relativt sett dyrare. Därför att de kan inte rationaliseras. Varan, tjänsten att hålla en gammal människa i handen när den drar sitt sista andetag på äldreboendet. Den människan kan inte rationaliseras om man inte vill skapa ett omänskligt samhälle. Så den offentliga sektorns tjänster måste på något sätt kvarstå eller försämras. Minskar man så att säga människorna, antalet människor i vården, i skolan, i omsorgen, eller minskar deras utbildningskraft eller deras kunskap för att göra det billigare, då försämras själva produkten. Medan de flesta människor när de blir rikare vill ha bättre sjukvård, bättre äldreomsorg, bättre skola. Och det där skapar när den offentliga sektorn då inte hänger med. När det inte blir som Erlander sa, 70, 80, 90% skatteuttag i ekonomin och demokratisk socialism via välfärdsstaten. Då blir ju ett missnöje. Vi blir rikare som samhälle, men den offentliga tar mindre. Många blir också rikare som individer. Men det man då egentligen mest av allt vill ha när man har köpt en ny bil och en ny sommarstuga och en ny kostym och två kostymer och tre kostymer och en ryggbiff och väldigt bra rödvin. När man har gjort det här som människor vill efterfråga när de får mer pengar, då är det ju bättre sjukvård. Och det som jag pratade på seminarium innan här med fackliga företrädare, det är en rädslandspolitik. Nyliberalismen är ju rädslandspolitik. Helt enkelt att människor då dras in i privata sjukvårdsförsäkringar för att de är rädda att förlora något. De är rädda att förlora livet, de är rädda att få sämre vård än någon annan. Och så har man marknadskrafter som säljer de här produkterna helt enkelt, den här vårdförsäkringen, den här privata vården. Så att Reinfeldt-samhället, det nyliberala samhället, marknadssamhället exploaterar rädslan, otryggheten, rädslan att vara en förlorare i samhället. Socialdemokratin bygger
på det motsatta. Hoppet, tilltron, att vi gemensamt kan lösa problem. Och det är grundkonflikten i samhället. Men vår då lösning kräver en gemensam välfärd. Och du var inne på, jag kan prata länge om detta som nu, men om man då ska ta mina punkter då, så kan vi diskutera fritt sen. Så är det på något sätt i korthet, och det här står ju i boken, så ni kan ju läsa den och köpa den. Eller låna den på bibliotek. Eller ringa Göran, han har fler ex hemma. Alltså helt enkelt att jag tror att socialdemokratin måste ha en egen och demokratisk socialistisk samhällssyn. Man måste ha en egen ideologisk utgångspunkt, och det är den jag skisserat här. Att man får ihop människor från olika samhällsgrupper, och att man bygger in solidariteten via välfärdsstaten, via ett gemensamt projekt. Man löser problemen istället för att skjuta dem framför sig, och man ser till att, så att säga, stå upp för sin idé om ett starkt välfärdssamhälle med, alltså, icke-vinstdrift, en icke-kapitalistisk välfärdsstat, om man säger så. Den andra punkten är att socialdemokratin behöver en uppdaterad klassanalys. Jag har ju pratat väldigt mycket om att arbetarklassen finns, och jag har tagit fram underlag för det. Men det politiska projektet är att få ihop människor. Arbetarklassen är ungefär hälften av löntagarna. Men sen finns det småföretagare, det finns tjänstemannagrupper i TCO och SACO som har väldigt liknande villkor och intressen. Och det finns andra grupper av progressiva akademiker och så. Alltså helt enkelt, alla som tjänar på välfärdsstaten är, så att säga, man behöver skapa en progressiv majoritet bestående av alla de här grupperna som behöver en välfärdsstat och ser värdet av solidaritet. Och idag är problemet att arbetarklassen framförallt är splittrad då, där en del då röstar på Sverigedemokraterna, så att arbetarklassen är försvagad. Men projektet är en klasskoalition syftande till en progressiv majoritet. Det tredje är att jag tror att man behöver vissa förändringar. Jag tar två exempel. Jag tror man kan förstatliga skolan och sjukvården, akutsjukvården. Jag tror att man ska göra det, därför att som politiskt projekt, en nationell skola där staten är ansvarig, en nationell sjukvårdspolitik där sjukhusen, cancervården, den avancerade sjukvården är ett nationellt projekt där staten garanterar högsta standard, där den som behöver vård i Kiruna får det av staten, där vi har sjukvård i hela landet och där man får den bästa cancervården om man så ska åka till Texas från Kiruna, för att helt enkelt där staten garanterar detta. Att det bildar som ett nytt projekt, en trygghet. Man tar bort det här otryggheten och höjer standard och status. Fyran är, och det pratar jag om hela tiden, ny ekonomisk politik. Tillbaka till Wigforss, eller fram till Joe Biden skulle man kunna säga. Alltså Joe Biden är väldigt inspirerande. Det trodde jag aldrig, men han är det. Alltså helt enkelt en politik som sätter människor i arbete, bygger bostäder, alltså kan gå med underskott vid behov för att stimulera klimatomställning, bostadsbyggande, infrastruktur, järnvägar och så vidare. Det här patetiska spelet att vi inte har råd med snabbtåg. Men herregud, bygg dem. Ta det här lånet och betala av det på 100 år. Vad är problemet? Jo, en idiotisk idé om att Sverige inte ska investera. Femte punkten. Alltså jag tror, som jag har varit inne på, så jag behöver inte orda. Jag tror på arbetsmarknadsutbildning. Jag tror på matchning. Jag tror att man kan ställa hårda krav på människor om samhället också skapar jobb. Utbildning till jobb, matchning till jobb, alla typer av utbildningar, full kraft att sätta inte minst invandrare, ungdomar, långtidsarbetslösa i arbete där det behövs. Jag tror på att människor kan ta de jobben och att det är möjligt att förändra. Välfärdsstaten, precis som Erlander tyckte, måste få mer utrymme. Vi ska sluta sänka skatterna, och som socialdemokratin ofta säger, vi kan inte sänka skatterna, säger man, och sen höjer man dem inte. Jag tror att skatterna måste upp för att bekosta den här välfärdsstaten jag tror vi behöver. Bättre äldreomsorg, höjda pensioner. Jag tror inte på lån till löpande utgifter. Jag tror på lån och investeringar till investeringar. Men det löpande måste vi betala. Och vi i medelklassen och de med stora förmögenheter kan betala mer. Skatterna ska upp. Men jag tror inte man ska gå till val på höjda skatter, utan man ska gå till val på välfärdsreformer som jag redan har talat om. Då förbättrad välfärd, trygghet, som också blir den här klassstrategin. Alltså helt enkelt, vi går till val på reformer och de ska betalas. Jag bara en liten utvikning är att
Jag brukar göra en liknelse som är att om man vill få med sig sin hjärtevän eller sambo eller fru eller man till, vad heter det, Paris på en weekend, så börjar man ju prata om ostronen och promenaderna längs avenyerna och bokhandlarna vid Seine. Och sen kommer ju förmodligen en dyr räkning för denna weekend som man sent ska glömma. Men man pratar ju om, så att säga, själva verksamheten, att åka till, på en romantisk weekend till Paris. Man pratar ju inte om hur ska vi göra för att hantera kontokortsräkningen på 18 000 som det här gick på. Så, och samma sak med välfärdsreformer. Vi ska prata om visionen om en bättre pension. Och den ska naturligtvis betalas via skatten. Grön keynesianism. Jag tror verkligen detta är en kärnfråga. Bygg ut klimatsatsningarna. Staten kan gå före, investera i forskning, industrier. Man kan vara kund, man kan ha en statlig investeringsbank. Detta måste göras och staten ska gå före. Och det är också kärnan i, så att säga, omläggningen av den ekonomiska politiken. Åttonde punkten, vi närmar oss slutet. Ekonomisk demokrati. Då menar jag inte löntagarfonder nödvändigtvis, utan jag tror ju mer på småskaligt. Jag är inspirerad av Bo Rothstein och ett par amerikanska forskare som visar hur småskalig ekonomisk demokrati, delägarskap, personalägande, alltså det som också ni som minns 80-talets debatt i SSU om självförvaltning, om, så att säga, inflytande, makt, delaktighet, alltså en förändring av kapitalismen. Här tror jag väldigt mycket kan göras. Det finns siffror som visar att 75 000, alltså många tusen småföretag hotas av nedläggning, därför att precis som i jordbruken så vill inte barnen ta över farsans eller morsans företag. Men det kanske personalen kan. De gör redan jobbet, de kan det. Kan man låna pengar till dem i pensionsfonder och liknande för att möjliggöra att företagen och jobben finns kvar och samtidigt öka delaktigheten? Och här vill jag lyfta fram Jämlikhetsfonden och Per Sundgren som lyfter fram då varje år olika då företag. Ibland är det ingenjörsföretag och ibland är det personalkooperativ som gör det här jämlikhetsarbetet. Och en gång så besökte jag Claes Eklund på Mannheimer och Swartling, och han stod ut med armarna, serverade en väldigt god räksallad i direktionsvåningen där vid Stureplan, och så sa han: ja Daniel, nu står du i meckat för kommunism för moderater och kommunism för miljonärer. Vad menar du, säger jag. Jo, förutom jag och vaktmästaren så är alla här delägare. Och de har en inkomst för alla. Alla delar lika på vinsten. Den är skitstor. Naturligtvis jättemånga miljoner i lön eller utdelning. Och alla som är delägare har samma inkomst och är delägare i samma mån. Alltså helt enkelt kommunism för moderater, kommunism för miljonärer. Och vi kanske skulle kunna ha i alla fall socialdemokrati för LO-jobbare, och en välfärdsstaten kanske skulle kunna, så att säga, om vi rensar ut och vill pressa tillbaka vinstdriften, aktiebolagen, då måste vi ju ha ett alternativ. Och jag tror att det delvis kan vara personalkooperativ, samfälligheter, olika typer av mångfald. Och nu får vi liksom med Håkan och Bengtsson här på Arenagruppen. Det är ju som att läsa Tvärdrag 1982. Alltså helt enkelt att man kan ha mångfald. Och slagordet då skulle kunna vara valfrihet utan kapitalism. Alltså helt enkelt möjligheten till personalägande. Den nionde punkten. Vi måste göra något med vårt parti. Och där har jag ju då min S-förening Reformisterna som bildades i den lägenhet jag nu sitter. Vi har ju visat vad man kan göra i en förening. Men jag tror att socialdemokratin måste vara ett parti där man har medlemsomröstningar om programmen, om linjen, om partiordförandeskap, om partisekreterare. Där medlemmarna faktiskt får inflytande. Och där är vi också ett parti som har roliga möten som det här. Innehåll, kultur. Jag tror väldigt få är intresserade att sitta och diskutera upp och ner, månad ut och månad in. Arbetarkommunens dagordning, nomineringar till kyrkonämnden och helt enkelt, och vem ska skala potatisen, som vi brukade säga på ABF-huset när jag jobbade där. Alltså helt enkelt ett parti som öppnar upp för kultur, för bildning, som ABF har gjort på många platser. Alltså idédebatt, pubbar. Varför sitter man på ett möte och dricker kaffe och skorpor och har tråkigt, och sen går man, så fort man är klar med mötet, så går man till puben och dricker en öl? Varför sitter man inte på puben och dricker en öl eller en vischevatten eller vad man nu vill ha? Varför är vi inte där? Varför är inte partiet där vi vill vara?
Varför är det inte roliga debatter? Varför pratar vi inte med varandra? Varför har inte Magdalena Andersson ännu sagt om hon blir partiledare? Det är ju helt perverst. Jag tycker faktiskt att det är sorgligt. Jag är inte arg, jag är ledsen. Och det är mycket värre, som vi vet. Tionde punkten, regeringsfrågan. Vad ska vi göra? Ja, jag tycker ju självklart att socialdemokratin ska eftersäva regeringsmakten. Men det måste vara under förutsättning att man får igenom socialdemokratisk politik. Det är en sak om landet är ockuperat, världen står i krig eller så att säga, det behövs en samlingsregering. Ja, då får man tona ner de egna partipolitiska intressena, de ideologiska ambitionerna. Men Sverige är inte i krig, Sverigedemokraterna har inte egen majoritet och vi står liksom inte på randen till katastrof som jag ser det. Utan vi har ett ganska normalt läge. Hotet är en högerregering som kommer genomföra jävligt trista reformer. Men socialdemokratin efter nästa val måste gå till val på en egen politik och ha ett antal frågor som man kommer att genomföra om man är i regeringsställning. Så det jag vill foga då till så att säga, januariprocessen som vi har haft i vårt parti i socialdemokratin är att socialdemokratin helst skulle låta medlemmarna rösta om detta, ett framtida regeringsavtal, men också att partiet som parti måste ha ett tydligt program. Jag har pratat om några möjliga punkter i det. Men man måste också ha ett antal reformer som ska genomföras. Man kan inte som för framtiden ha som enda uppgift att vara gisslan åt Annie Lööf. Utan jag önskar liksom en tydligare socialdemokrati som har tydliga punkter. Och där man också ser till att Annie Lööf får vara en del. Alltså att vi på den här vänster mitten har en trevligare ton mot varandra. Och att man kan samarbeta och respektera varandra. Jag kallade det igår i tv i samband med den här regeringsdeklarationen Annie Lööfs politik för utpressningsliberalism. Och jag tycker det är ganska en oattraktiv liksom regeringskonstellation där man hotar varandra liksom och så vidare. Så jag skulle ha mer en socialdemokrati som är mer ödmjuk, men också att man, de här rödgröna partierna, där jag menar Vänsterpartiet ingår, måste hitta punkter som man vill göra, som man argumenterar för tillsammans. Och där socialdemokratin också har en egen politik. Och kan man inte genomföra den regeringsställning, då ska man inte sitta i regeringsställning. Då ska man gå i opposition, bygga upp ett stöd och sen vinna val i framtiden. Jag stannar där. Tack så mycket. Ja, tack. Då har jag en, kan man säga, sista fråga som du får besvara ganska kort om det går. Nämligen att de här punkterna, med undantag då av punkt 9 då, om att reformera socialdemokratin inifrån. Den behärskar ju socialdemokratin själv om man vill göra det. Och det tycker jag man skulle verkligen tänka igenom. Att få ett engagemang underifrån på ett helt annat sätt än vad det är idag. Men de övriga då förutsätter ju att socialdemokratin är i majoritetsställning tillsammans med sina naturliga samarbetspartier. Och då hade ju det senaste valet knappt 41% och de fyra borgerliga plus Sverigedemokraterna hade drygt 58%. Det sämsta valet överhuvudtaget under hela perioden 100 år här med allmän och lika rösträtt. Och då är ju en fråga som lite grann är elefanten i rummet. Kan vi nå komma tillbaka i en majoritetsställning 50% utan att vi stoppar flödet till Sverigedemokraterna och även vinner tillbaka en hel del av de väljarna till socialdemokratin? Och kan man göra det enbart eller huvudsakligen på ett reformistiskt program, måste man inte på något sätt tänka igenom även då så att säga flykting- och invandringsfrågan? Det är väldigt relevanta frågor, Göran. Alltså, jag ser det som två frågor. Det ena är invandringsfrågan, det andra är, och vi har några frågor i chatten. Jag har ingen brådska härifrån, så om vi tänker att de som vill få svar i chatten på de frågor som finns där, så har jag 10 minuter, en kvart till om vi vill. Men om ena vill stänga ner sändningen så får ni göra det. Det är det för mig. Men jag pratar tills ni stänger ner. Nej, men skämt åsido. Så här tänker jag kring det. Jag tror man måste vara pragmatisk. Men man är pragmatisk utifrån att man vet vad man vill. Man kan kompromissa utifrån att man vet vad man vill. Och det jag saknar här är att socialdemokratin har bestämt vad man vill. Och då menar inte jag att några strateger i hemlighet bakom ryggen på Stefan Löfven har en uppfattning om vad de vill. Eventuellt är det kloka synpunkter, det vet vi inte. Men strategin är på något sätt fastslagen någon annanstans. Och då menar jag att
först och främst måste socialdemokratin, jag skriver om det i boken också, att man har inte en grundläggande samhällsanalys vad man vill göra. Man vill absolut sitta i regeringsställning, man vill absolut hålla högern borta. Gott så. Men vad är den politiska uppgiften? Och det roliga är att det är den, Tage Erlander grubblar ju under hela sin regeringstid på vad ska vårt parti göra, vad är uppgiften? Har inte vi en roll, en egen uppgift, ett svar på den frågan, så ska vi släppa makten till Bertil Ohlin och högern. Alltså helt enkelt, socialdemokratin måste veta vad den vill. Sen kan man kompromissa och sen måste man laga efter läge. Men det börjar med att man vet vad man vill och det är det jag argumenterar för. Mm. Sen om man tar liksom det parlamentariska. Ja, Göran, det är ju lätt. Alltså, det du säger är ju liksom också, det kan man, om man ska vara liksom lite radikal tillbaka eller rapp tillbaka, kan man säga så att det där är ju vad liksom socialdemokratiska partiexpeditionen skulle säga. Men vi har ju inte majoritet då. Vi har ju inte majoritet. Nej. Men det hade vi faktiskt 2002-2006. Vad gjorde vi då? Om man får vara taskig. Vad gjorde vi då när vi nästan hade egen majoritet med Vänsterpartiet? Ett mandat bort. Men vi hade väl 54% med S, V och MP. Vad gjorde vi då? Ingenting. Så. Sen har vi inte haft majoritet. Okej. Okay. Då har vi haft högerstyr i 8 år. Och sen har vi haft då socialdemokratiskt liksom decembervariant och sen januariavtal. Helt enkelt en försvagad socialdemokrati runt 30%, under 30%. Absolut. Men läget nu är ju som du säger. Vi har 41% på den rödgröna sidan. Det är ett mycket dåligt läge. Jag tror ingen mer än jag har skrivit mer om detta. Och inte minst förlusten av arbetarväljare och splittringen där. Enormt försvagning och enormt viktigt att komma tillbaka. Men det man glömmer då med 9% övervikt så att säga till de borgerliga är ju så att säga att det krävs ju inte att man vinner 10%. Det krävs ju i princip att man förstärks med 4,5% eller 5% eller 6% för att man absolut ska vinna detta. Så att, och då, jag fick en fråga i chatten, kräver inte detta att man då går i opposition? Jag tror att det kan vara så att man behöver vid någon punkt gå i opposition för att gå hem ungefär som man gjorde 1991-1994. Att man formar om laget, man formar om politiken och man går till attack. Det kan vara nödvändigt. Men det är inte säkert. Det viktiga är det politiska budskapet, den politiska attityden, ett program. Och jag tycker också det som saknas är någonstans att, vilket är ju ganska märkligt, de här fyra partierna som vill hålla Sverigedemokraterna borta, de har ju egentligen ett program som aldrig formuleras. Det måste ju vara jämlikhet, där förorter, bruksorter, glesbygd får bättre levnadsomständigheter. Där människor som är i bakvattnet i samhället, oavsett var de bor, får bättre möjligheter. Det är ju jämlikhet, välfärd. Och då är ju det sorgliga, om Centern då inte är med på detta, och de vill absolut inte expandera den offentliga sektorn, de vill absolut inte detta. Ja, men då börjar man väl närma sig en punkt där man måste syna korten. Vi vill stoppa SD. Vår analys är att jämlikhet, mer välfärd, regional utveckling, fler jobb, en annan ekonomisk politik, klimatåtgärder som är bra för landsbygdsbefolkning, glesbygdsbefolkning och som sakta men säkert läker de här såren i Sverige. När man åker utanför Stockholms innerstad så ligger gruset kvar på vägarna. Vattnet finns inte i fontänerna. Alltså det är liksom väldigt stora delar av Sverige är ett bakvatten. Däremot om man går in där från där jag bor till Nytorget eller till Östermalmstorg eller så, där är det liksom ett annat liv, en oerhörd ekonomisk ojämlikhet. Att ta itu med detta, läka de här välfärdsbristerna, trygghetsbristerna, det är ju projektet. Det kan ju inte vara att fysiskt till varje pris hålla Sverigedemokraterna som 20% parti borta från samarbete med en högerregering. Syftet måste ju också vara att ta bort grunden för Sverigedemokraterna. Och då till en fråga om migrationen och detta, varför pratar vi inte om detta? Ett svar är ju att vi har ju faktiskt på rätt hårt stramat åt migrationen. Och det är ju någonting som jävligt sällan nämns. Vi har stramat åt migrationen ganska kraftigt. Jag tror personligen att det kanske är nödvändigt att vara i de här härdet, att man helt enkelt måste ha en ganska stram migration, därför att man helt enkelt, vi har inte en välfärdsapparat som fungerar, det finns inte en folklig acceptans, välfärdsstaten är inte
70-80% av den offentliga sektorn längre, utan vi har ett ganska svagt välfärdssamhälle, tyvärr då. Och vi har hög arbetslöshet och vi har inte en ekonomisk politik som gasar och sätter människor i arbete. Så det finns problem som man måste hantera och förhålla sig till. Och det gör ju att man kanske då måste ha en ganska stram migration. Stramare än det var för en handfull år sedan. Men jag tror aldrig socialdemokratin ska göra detta till huvudfråga. Eller att rulla sig i detta som en del då socialdemokratiska tankesmedier gör. Rullar sig i detta. Skriker om detta, vill göra liksom vårt eget misslyckande med migrationen till någon sorts tulipanaros och första prioritet, då tror jag att man förstärker den här debatten. Jag tror snarare på att aldrig vika undan med blicken eller vägra prata om problem, ta det här på allvar, benämna så att säga arbetslösheten, kriminaliteten, skjutningarna och så vidare som det är, ta det på allvar, inte stämpla människor som tar upp såna här riktiga problem. Eller som du gjorde nu med arbetslösheten bland invandrare. Vi måste kunna prata om det. Vi måste jobba för att lösa det. Vi kan ha en stram linje framåt. Vad gäller migrationen? Av nöden. Men det är inte vår dröm. Det är inte vår vision. Det är inte där vi vill vara. Vi vill inte ha en värld där människor flyr. Vi vill inte ha en värld. Men jag vill gärna leva i en värld där jag skulle kunna fly. Om jag var tvungen. Av miljöskäl. Av krigsskäl. Av politisk förföljelse. Så att vi måste vara humanister. Vi måste ta emot flyktingar, men vi ska inte kalla alla för rasister som är tveksamma. Och vi ska framförallt inte förstärka den här frågan och göra den till den viktigaste. Utan jag tror lösningen på sikt, jag stannar där, är liksom en progressiv ekonomisk politik, en fördelningspolitik, en rörelse i Erlanders anda som säger vi vill förändra samhället, vi vill bygga ökad trygghet, jämlikhet, frihet för alla. Vi tror att grunden för det är att människor arbetar och att välfärden håller måttet, och då kommer också de flesta människor att hitta sin plats och göra så gott de kan. Och att samhället måste vara för alla och inte bara för några få på toppen som kan ta del av skattesänkningar och rutavdrag och samhällets goda. Så att liksom, jag tror liksom att vägen tillbaka är att för socialdemokratin, inte till 47% omedelbart, men till ett läge där vi kan samarbeta med självförtroende med andra partier. Det är en egen politik, en egen strategi, ett självförtroende i och en kunskap om att det långsiktigt bästa för att bekämpa Sverigedemokraterna, det är fördelningspolitik, full sysselsättning, rättvisa och, för att citera Korpi då, demokratisk klasskamp. Ja. Tack Daniel. Nu har ju du pratat så väl och så intensivt som du brukar göra. Så att den här boken, att rekommendera alla som har lyssnat på det här att ni också köper och läser boken, blir nästan överkurs. Men jag säger det ändå, gör det i lugn och ro ytterligare en gång så får ni verkligen behållning för pengarna. Beställ den på Verbals förlag. Och tack Daniel, och jag önskar dig all lycka till nu i fortsättningen inför kongressen. Och du ser till att det blir ett radikalt socialdemokratiskt program. Som sen också håller inför valet. Tack och ni som har lyssnat. Och jag hoppas att ni har fått en insikt i Daniels tänkande om vad man bör göra. Och också gå i Erlanders fotspår. Tack så mycket. Ja. Kul att ni tittar. Tack. Så där. Ja. Nu ska vi se. Var vi några? Var det bara jag?